Här har vi så Annika Thomsen, Annika och I fjör så var det till som var så glädje som stjärnan är kvalt. Är det där sitter trist att stanna där och vinna silver kvalt. Ja, vi vet det yngsta av det är så helt visst. Vi vet att det stod det där av vi har så stönest där är ju det. Men att man tvär tappade dyster så Ja, man måste säga att han har losing till fink och förra kvällen så gör det gott att det kvällt vi bara mitt i dysten så läs. Borde ankarna komma på Janlag med Jaila och skapa en öjlig spänning. ja, det fick vägen att köra väl Jakob. Det blir jag skåra några mål som manglar I sista dyst, det manglar är för Ronaldo. Men det är inte något så här var det här också nytt som där kommer fram vi och där har snäcka spelare där snäcka orske alla tyna att det kan skifta ut. Det manglar vi. Det har det. Är det Caprigar här som inte ordentligt värre så det skulle vara så det vill ta alla värre år? Ja, helt säkert. Vi dattlar att stilla hakre göra vi gjort I fjör. Men vi tar vad vi mest av. Vi har skift näkna spelare ut. Vi har skatta spelare och omgruppa vägen och näkna kommer åter och det är inte så ut. Alltså ringta min spelare fungerar och finns ju flow I spelet. Men hur spelar till att det får att till dömes nu på 17 lag plötsligt att köra och jag går där 20 minuter och komma på Janlag. Vad är det som gör att plötsligt kunna vänta till såna Ja, vi får alltså väljan kör väl I ända för Ronaldo och fortsätter och vi tar väljan kör så bitchet ut här grundläggande upp och kommer alla och vi får mer färre spelare Jakob. Jag gör vi får några goalmål men så kommer det här vi gör några bröjningar och så lyckas som det fettlar efter. Nu har du vunnit fjör gott vid Chaltre och jag är silver. Hur ska vi ta nästa år spel vid Chaltre just nu? Nej, jag vill inte Chaltre nästa år. Ja, det blir för en ekva koppla vi har koordinator så. Det vet jag, men det blir 2 år. Det är helt säkert. Vad vill du så? Jag vet inte. Det är inte jag i rummen.